Då så är vi online med Operation Chimera, eller det verkar i alla fall som att hela grejen är online. Och som ni vet så innebär det att Lion och Finca nu är tillgängliga att spela med. Samt att det också finns Outbreak, vilket är ett nytt spelläge. Där man slåss mot, i brist på bättre ord, zombier. Jag ska bara kolla om jag har någon att faktiskt spela med. Vi borde faktiskt ha lite paket att öppna. Vi har fyra stycken Outbreak-paket som jag tycker att vi lika gärna kan öppna. Jag kommer inte köpa fler. Utan jag kommer helt enkelt nöja mig med de som finns. Och där fick vi Legendary Ash Elite Uniform. Det här är nog inte den som finns för alla, utan det här är den med digital camo om jag inte har helt fel. Vi kollar upp den saken sen. Jag tycker framförallt om camot på G36an. Jag är ett stort fan av G36an. Vi får också en chibi, lite annat sådär. Så det var faktiskt en vettig början där. Får se vad vi får härnäst. Vi får jag kan inte uttala det där ordet. Septimia. Det är för ett hagelgevär i alla fall. Och så ett blått fick vi för Toxic Grip. För glasvapen. Ser inte helt fel ut. Och så ytterligare ett blått. Får se vad det här är då. Isolation. Rare headgear för en av våra polska damer. Verkar det samma. Nu ska vi kolla om jag hade rätt angående Ash. Det verkar inte som jag hade rätt gällande Ash. Det kan vara så att Black Viper är det som alla får. Men jag tycker att vi utrustar Ash med det sättet i alla fall. Men kom igen. Och så har vi ytterligare en sån där situation då allt. Verkligen allt. Jag tycker verkligen inte om det här. När all kosmetika försvinner från vapen och operatörer. Jag hatar när det händer. Därför att då får man sitta med liksom, vadå, jag har redan alla operatörerna. Då får jag sitta där och vara väldigt tålmodig. Eftersom jag helt plötsligt måste fixa alla operatörerna. Igen. Och som sagt, jag har ingen lust med det. Jag har verkligen ingen lust med det om jag ska vara sådan. Snälla, säg inte att... Jo, all kosmetika har nollställts. Då får vi... Eller nej, det verkar inte riktigt vara så med Thermite i alla fall. För även fast jag ser honom i hans vanliga outfit här så... Var hans elite uniform vald för mig där? Vi får se om samma stämmer här. Ja, Rook har i alla fall elite uniform i alla fall. Så alltid något. Vi får se om han... Där var dessutom vapnen intakta också. Vi har ju dessutom Lion och Finca att tänka på också. Så vi borde försöka fixa lite skins till dem helt enkelt. Vi kan givetvis låsa upp skins också. Alltså just det här skinnet skulle jag tycka vara rätt okej. Okay. För med tanke på att de har gula dräkter och allting sådant också. Men jag tror att jag istället kör tiger-outfitten. Så ska jag bara... Sup. Tjena! Nej, vänta, misslyckad. Vänta, jag måste starta. Sa du att du var misslyckad? Ja, oh, nej, jag måste starta om datorn. Chilla. Alright. Inga problem. Då fixar vi med 417 så länge så att den är i allt det skick vi behöver. Således. Vad ska den skinda? Vi fortsätter med tiger-temat på Lions vapen tycker jag. Vi har ju fria ombre, black eyes. Ja, vi kan faktiskt välja det för hagelgeväret. Så holographic.
Virtual grips. Och ingen underbarrel laser, för någon sådan behöver vi inte. Ska vi fixa Finka också, eftersom vi kan göra det. Med hennes spear free await, som vi ska ge ett A-cog. Sen så... Håller på att pimpa av new operators nu. Ja, det gör jag, men... jag säger bara till när du är redo att lira, så gör vi det. Yes. Men, alltså, va? Vad är problemet? Den säger att... Updated installation issues. An error have... Vet du, uppdaterar jag spelet igen? Då får du nog köra... Det finns verify game files eller någonting sånt. Måste jag logga in på Ubisoft? Nej, det måste inte. Egenskaper. Uppdateringar. Det kan dock ta ett tag, så det kan... jag hoppar in i en Outbreak-match under tiden, så får du skriva när det är klart. Hur gör man ens? Du högerklickar. Under support, eller under properties, och så verify files, under local files. Och sen, vet du, verifiera. Ja, verify files. Men skriv till mig när det är klart. Jag hoppar in i en Outbreak-match så länge. Yes. Så, då ska vi alltså till staden Truth or Consequences i New Mexico. Så får vi se om han är klar efter att den här lilla outfiten, lilla filmen är klar. Hey. We're still cool, ain't we? Yep. Verkar som patient 0 inte mår speciellt bra. Absolutely not. You start housing patients who look healthy at the Civic Center, you're gonna break quarantine. Boyd? Oh my god. No, don't touch him. Han såg glad ut att, över att befinna sig i den situationen. The National Guard's holding position until the army gets here. No, it's worse. Bartlett doesn't come close, Six. Can't even say if it's terrorism or something else. I've got no operational jurisdiction. Get them to let go a little. We're not the enemy here. If this isn't terrorism, they still need us. Send Thermite, Doc. And I need one of the Russians. I'll explain later. And Six, send them fast before this all burns down. Således. Vi kan väl börja med... Eller ja, jag tycker vi tittar på resten av filmerna.
The infection comes... Son of a bitch! Jordan? We're good. Seriously? Briefing is in a minute and you're pulling apart the explosives package? Hold your horses, Liza. I'm just making sure they got it right. Nurseries are the heart of the parasite's ability to adapt to our containment efforts. That up there is a nasty piece of work. Your turn. Right. With ongoing operations in the area, we can't launch any fire missions or predator strikes. So, we're gonna barbecue the nursery with these prototype nanothermite charges before it goes online. Can I say barbecue? Six won't care none, will she? The target is a hot springs resort. Maybe she has a vaccine. Maybe she has a cure. Maybe I can stop working in a quarantine tent that's lined with claymores and C4. You're a humanitarian, and I'm not sure you can afford to be. You have a better option on the table? Because we're barely containing this. And I hope you have a solution that doesn't involve a nuclear response. I heard the talk. Okay. Let's try it your way. Let's extract Dr. McIntosh and pray to God she's got answers we can use. Jag gillar verkligen hela den här samspelningen mellan de olika operatörerna, måste jag erkänna. Ja, Chanka vill ha mer vapen. NASA tracked a meteorite that fell into this area. We got confirmation that a local named Boyd Brooks hauled the object back to his salvage yard. Coincidence? No. He was trying to sell it online. This is why I called you, Your Highness. So, yeah. Very old. Wait. I'm Russian, so I'm supposed to know something about it. I thought you'd appreciate the heads up. We can leave the politics to Six. Our job is to secure it. What's the plan? We move in by foot and search the area, starting with the house. The Lord is not pleased. Vi kan börja köra på normal. Vi får se hur lång tid vi behöver vänta. Jag tror inte vi behöver vänta länge alls om jag ska vara helt ärlig. Nope, det behövde vi inte. Sierra Veterans Wing Part 1. Hi team. Oh. Afternoon. Good afternoon, dude. Look at those new logos, dude. Wow. Inte That's Lion. Sick, jag kan välja Ash eller jag kan välja Doc. So much goes Doc. I'll go Jaeger. I mean, what did I say? Jaeger. Glory to the I'll Lord. Go to Chanka. Indeed. I'll bring the firepower then. Oh, you got a Black Viper skin, dude? First pack. No, no way you got it. First pack. No, that's so fucking lucky. Yep. I got a nice skin for Termite, though. But that's fucking dope, you got it. I was hoping as well. I'm sorry in the vid, even. In the video. Oh, but this is fucking sick, to be honest. How... You know, it's an update. For me, it's a DLC, I don't know. It's fucking insane. Dr. McIntosh is holed up in the serology lab. But external no way. Just went dark. Reach your location ASAP. They edit the cutscene. By the character's friend. Really use a win about me. It's insane, to be honest. As a specialist, the only one who knows how to fight this thing. Quiet. Behind us! Stay together. I don't want to die. Not yet. This is so fucking dope. Hey, you guys, I don't know where you are. Help, please. I've got multiple hostiles. Incoming! We need to stay here, hear the hostiles. Apex!
Oh, what the fuck? Target destroyed! Watch out. Take some heat. Take some heat, guys. Finka? Ammo refill. That'll make a dent. I think I might. Jag tror att jag av misstag råkade släppa en C4 där någonstans. Ah, där var den. Tack, jag behöver den. Så. It's fucking dope. Så, då har vi full C4 då. They shouldn't be able to plan anything. Ja, men nu kan you saw the charms you can get? They're so fucking dope. I got the high five, but I mean, I wanted to try to get them all. En bekämpad. Rör oss vidare. Say it again. On your six. I got you rear covered. Okay. Nu tar vi den jävla. From that yellow guy. I don't know what he is, but... healthy at all. Yellow guys have killed me Cassis. They blow up. I didn't play this ass, so... Jump down, Ash. I don't want you to die. The dock should be close by. Point. Watch out behind you. Got him. Reloaded! Just six on my count. Secure her and prep for exfil. Barricade the room. Roach is swarming your way. Protect the doctor at all costs. Reloading! Wait, I'm gonna come and check out. Okay, ready to roll. Barricade at the clutch. Oh no, wait, no. Strike pad. Vi behöver sätta upp ett perimeter försvar här. No, what the fuck did he just do? Dr. McIntosh is under attack! Vi behöver i alla fall lite oss för friendly fire just nu. Bekämpad! Harkwid! Act up, Reacher! Brooder! Just go from my behind. Behind, just go from my behind. Jag behöver ladda om! Brooder! I got a Brooder. Jag behöver ladda om. Ash, take... Maybe try to get some kills, Ash. Will do. Get the doc to pathology and grab that research. Holding no magazine! Så, då har vi hälsa. Bra. Blow up kit! Here! Let's get back to work. Wait, let me pick it up. Take some minutes. Bro, I'm so fucking right behind you. Shut up, you got it. The Ash needs skin. Let's pick it up. Okay, what the fuck is that shit? Okay, I'm screwed now. Let's just run. I don't want it. Close is inbound. Keep him away from the dock. What the fuck is that shit? I don't care. Big fella behind us! What the fuck is that shit? Shoot its back! In the back! Big red thing in the back, shoot it! Okay, in the red spot? Got it. Red spot in the back! I'm down. Lord is down, I'm down.
Finca, do your boost so you get a boost up. Do your boost. Finca, boost us. No, just boost. Gotta use your boost, dude. Stay close. Use your Finca boost. I'll revive him. You just reflect. Fram till nära. I'll drop him on. Den här vägen, Chokis. Oh bro, I was behind him. Stabilizing. Watch out. Ah, fan också. Skip. I think I boost. Watch my back. Kom igen, Lord. Sova på jobbet. Oh my god, bro. Ah, fan. Han slåss bakåt. Oh, he can hit you. He can hit behind himself as well. So if you sneak up behind him, he can hit you. Gotta protect the hostage. Watch out, looter guys. Got him. Roaches are squashed. Wait, you got it? Continue with got retrieval. It. Nice. Pick up the hostage and move out. So fucking dope, I'm kidding. That's all we're up against. We'll be out of here in no time. Is it more? There's more. There is more, don't worry. I'm not worrying it at all, dude. I'm fucking stoked. You played the test or what? Yep. All right, secure that research, then get Dr. McIntosh to the exfil point. Yeah, I think that's the one. Shut up. I'll see you all the morning. Videosprogram så här, lät mig inte starta Siege, den där nej, det är skadligt material. Det är skadligt, Siege är ju beroendeframkallande. jag är i en vanlig match just nu, men... Entry team, additional operators have just arrived. Jag är i en vanlig match just nu, men så fort vi är klar här så kan vi spela. Yes. Du kan ju fiffla med dina operatörer, för vi är nästan klara med den här nivån. Det är den här skärmen man kommer få titta på de senaste, vad blir det, 3 månaderna. Behind you! Kämpad! Ammo's full! Rooter! Var flyger det jävlar? Rooter down! Ring är effektivt. We have to go. On ammo up. All patched up. Got here.
Oh shit, man behöver inte köpa attachments längre. Nej, de får man gratis, vilket är jävligt nice. Ja, jag trodde de inte skulle göra det på de nya operates. Always forget det kan vara en season, det kan vara en season pass thing också. Ja, jag trodde du bara var på, vet du, hur ska man kalla det? Jag trodde också att det skulle vara för base operators, men tydligen så... Jag är i alla fall... Åh du, nu ska jag titta på det. Jag hamnade Diamond förra säsongen, ju. Jag var inte Diamond förra säsongen. White Noise Diamond. Men jag fick inte... Jag fick... Det finns ju två nya Ash Elite skins. Finns det två? Ja, de är rätt lika varandra. Det finns ju ett skin som alla får gratis och så finns det ett som är, finns i lootboxes. Glöm inte att öppna den lootboxes förresten. Oh my god, I'm dead. Ja, jag tror att man spelar kanske. Apex! Lock him here. Let him come here, I will get him. Shanka is lord. Nu skjuter vi den jäveln. Apex down. Got an Apex. Du vet, Luriflexen. Alltså jag hör dig knappt. Eldgivningen är så jävla hög. Okej, men vi snackar när du är klar. Eller, jag kan försöka höja dig så fort det kommer en liten paus då. Vi är nästan klara, vi ska bara ta den gode doktorn till helikoptern. Yes. Du kan se hur det går på min ström om du har lust. Don't got any weeklies. Men vet du, jag har inte stått upp spel just nu. Jag har inte två skärmar. Spelar du någonting på testservern förresten? Nej, jag har inte kört någonting. Åh, då kan det bli en liten upplevelse för dig att pröva det här. Ja, det jag har försökt. Jag har inte tittat på någon YouTube-video förutom typ så här. Officiella? Officiella. Så jag vet ju typ hur man slåss mot monstren. Alltså den där jättestora snubben kan man slå i ryggen när han är stunnad och sånt skit. Yes. Men jag kan ingen bana och sånt, så det här ska bli intressant. Det ska det absolut bli. Fyra pansar. Men som sagt, vi borde vara klara inom 5 minuter. Yes. Och jag fick Isolation, jag fick Legendary Headgear till dock. Nice! Inte för att jag kör då. The Lord is racking up the kills. Vad fan då? Fas! Ohyra! Get that door closed and clear that corridor. Resupply. I'll cover you. Go there. What's that shit? Everything. Done. Inbound to your location. Be ready. I'll take her. Come on. There are too many hostiles. You'll need to clear the helipad so I can land. This copy, Jagger. You're in the air. Get to the landing pad. Move it. Han är borta. Det finns bara
Jag hörde som sagt dessvärre inte vad du säger. LZ's crawling with roaches. Clear a spot for Jaeger. Aj, fan. I'm out. Let's pick it up. I'm gonna leg it. Keeping covered. Apex. Stay here. And the Apex fucking bitch come. Apex is down. Apex is down. Okej, vi har klart uppdraget. That's it. I fucking we're going home tonight, boys. I'm fucking dead. Excellent work. Stand by for debrief. I'm offended you would expect anything less. Således. Alltså det är fett skönt att få, vet du det, alla attachments, alltså du förstår inte hur glad jag är. Yes, bjud in mig till ditt spel. Kan inte spel. Du bjuda in mig, för du vet ju typ såhär man startar matcher. Okej, okay. Vad heter du? Gård. Yes, du är inbjuden. Vad naket, det känns som att ha någon rank. Haha. Aj. Då så, du är med i partiet. Ja, jag gillar inte att de gjorde, vet du, de mer detaljerade porträtten på operatorsna. Jag tyckte om de gamla, vet du, att det var lite basic och sen när man hovrar över dem så var det mer, liksom, detaljerat. Yes. Ge mig 2 sekunder, jag ska bara boosta dig i volym. Prata nu. Hej, mitt namn är Jeff. Okej, okay. Vi får hoppas att det funkar helt enkelt. Är jag väldigt låg? Ja, jag tyckte att du var det. Men det var ju över. Alltså jag... Aj. Jag kan... Vänta, nu ska jag sänka tillbaka det lite. Ja, jag drog micken närmare munnen. Jag bara, det kanske skulle hjälpa. Det gör det också. Så, yes. Då sänker jag dig lite till. Okej, okay, är du beredd? Yes. Då kör vi. Normal. Ja, jag hade tänkt att eftersom du hade kört... Jag förstår. Väntar vi lite tills vi köper Pandemic. Det låter som en bra idé faktiskt. Är det allra första utav allt? Ja, det är det inte, utan det finns ju olika. Okej. Så att det är helt random vilka man börjar med. Jag överväger faktiskt att köra som Finka. Du blev Finka. Alltså, det känns som att Lion kommer vara rätt så oanvändbar i det här game-modet. Inte nödvändigtvis, men han kunde varit bättre om det så. Alltså, jag vill typ ta Glass, men det känns som att Doc kommer vara jättemycket Doc bättre. Doc är starkare, men å andra sidan, Finkas ability kan användas på samma sätt som Doc. Det är sant, och dessutom finns det HP, pickups och allt sånt. Alltså, du får välja själv, jag kommer inte lägga mig i vem du väljer. Ja, jag känner att jag kör en operator, jag tycker det är roligt. Finns det något sätt att få, vet du, outbreak packs utom att köpa dem? Nej, och jag hatar det. Ghost Recon har gjort en värre sak. Och det är att de har släppt Ghost Recon, eller Rainbow Six-operatörer till i Ghost Recon Wildlands. Men för att få dem så måste du köpa pack. Alltså köpa random packs. Du kan inte köpa Rainbow Six skins i Ghost Recon. Don't you find this situation a little
Alltså ska jag munna dem redan nu? Eller har ni silencers? Vi har inga silencers. Eller suppressors är egentligen ordet. Ja. Ja, det finns inte friendly fire än, eller hur? Nej, inte i okay, det här. Men... Kan jag skjuta igenom dig då, eller? Nej, det tror jag inte att du kan. Men du vill, alltså, du vill ju inte skapa några dåliga vanor. Ja, det vet jag. Vi ska hitta Thermite Chargers som kommer vara gömda här någonstans. Rum klart. Ja, det är fan, de tog mycket skott när de blev arga. Det är liksom halva poängen, så länge de inte är arga så är de väldigt lätta att döda. Hur stängde, hur sätter man på och av, vad heter det? Ficklampan. Lasen. Ja. Knapp 6. Ficklampan. Fyr 6. Okej. Okay. Coolt. Japp. För Golden Ticket tävling skickade jag in en operatör som hade en ficklampa faktiskt. Det är lite kul att se. Ja just det, man hade det. Jag hade ju fett bra idéer. Men jag glömde att skicka in. Så ser ni alla. Vilket land kom din operatör ifrån? Sverige. Jag kan skicka mitt bidrag sen, för det var bildigt ja. Faktiskt. Ja, du har bild till och med. Ja, det vill jag gärna se faktiskt. Men jag vann inte ens ett tröstpris. Ja, då måste du funnits jävligt bra. Här har vi dem. Yes, jag kommer. Jag har dem. Your next rally point is Patient Zero's house. Ladda dem. Okej, okay, så det här hållet. 30 meter bort. Yes, jag kommer. Jag undrar varför vi inte fick sprängladdningarna till att börja med. Stor jävel! Vänta, är det Mimi Big Boy som kommer? Ja. Gillar inte han hatar ju sådana där smokes ju. Man ska också skjuta honom i ryggen. Jag kommer. Lågt på ammo. Okej, okay, jag går och slår honom. Nej! Va? What the fuck? Okej. Okay. Jag misstajmar. Okej, han kommer. Kvar. Här stod det. Han har lite HP. Alltså han tål mer än du tror. Men press. Alltså den låter mig inte kniva honom. Den säger press mouse 5 to, jag har mouse 5 som kniv. Och så säger han att jag kan trycka den för att så här melee greja honom. Fast den låter mig inte. Ladda dem. Aj! Det här gjorde ont. Lite mer hälsa kanske. Helvete. Han kommer åt mitt håll. Så, kan du göra det? För jag kan inte. He's down. Can't go down. Nice. Jag är helt enkelt bättre än dig. Hostiles down. Keep it moving. That was not my preferred method of attack. First aid applied. Vi ska väl inte vara kvar här. Nej. Då tar jag hoppet. Vi ska åt det här hållet. Fin du då. Vad sa du? Du har väl season pass? Ja. Du har inte season pass uniformen? Nej, jag tyckte inte det var värt det. People have no understanding of LOS. Let's get to higher ground. Alltså jag gillar ju veteglass, var ju säker. Alltså jag måste erkänna, jag tycker inte om tanken med zombies i Rainbow Six. Men jag kan inte jag heller, jag kan ursäkta det.
tack vare de helt utmärkta interaktionerna mellan de olika operatörerna som är guld. Alltså att operatörerna snackar med varandra och de har lite lore inblandat, det är faktiskt rätt nice. Alltså det är ju bra gjort, så det är nice. Ja, alltså Left 4 Dead 2 är också bra gjort. Det kan vara därför. Reloading! För alltså det här är väldigt mycket Left 4 Dead. Ja, jag kände det. Men å andra sidan, jag kan, eftersom det släpps gratis och bara är begränsad tid så kan jag inte ställa alls stora krav på det heller. Vet du att när, det finns en väldigt tillförlitlig läcka som läckte det här game-modet flera månader innan det utannonserades. Ingen trodde honom. De trodde att han hade blivit matad med felaktig information för att försöka löka ut honom. Och jävlar, det är en sån där snubbe som vet det. Ja, Apex. Apex, ja. Fokusen. Apex bekämpad. Bra. Alltså det... Det känns så nice on glass för han gör så mycket damage. Eller så är det för att vi kör normal. Både och. Filled up and ready to go. Alright, let's go. If Patient Zero was smart, okay. He would have had a sniper nest on the second story too. We're lucky he was a recluse. Otherwise the infection would have spread a lot further. Just skirt. Glass verkar inte tycka om att det finns bara ett snipersnäst på det här stället. Oh, jävlar! Reach and clear! I say again, reach and clear! Speed, aggression, surprise! Let's load on. Clear it! Refill here. You are a go for door breach. What's gonna hold on? Stay alert. It's gonna take a while to burn through all that steel. Barricade everything. You've got incoming. Okay. They'll be coming from all directions. Det är en trap tjej här. Jag fick henne. Bra. Det här kunde gått bättre för min del.
Jag är lite omringad här. Ja, jag såg det. Och din, vet du, Apex här ute. Uppfattat. Lite dåligt med ammo. Fyller på. Jävlar, jag måste... Apexen går in genom rummet. Han är i köket. Get over here, bitch. Snyggt. Bra jobbat. Tack. Ja, ah, jag ska försöka låta. All right, area is clear. That tunnel will get you into the heart of the junkyard, where this all started. Vet du, det är jättelång tid kvar, eller? En bana till. Banan är uppdelade i princip två delar. Okej, men kommer det ta lång tid, eller? Hur så? Jag tror att jag ska käka snart. Okej, jag skulle säga någonstans runt 5-10 minuter kanske. Okej, ja, men det klarar vi. Off we go. Och titta. Gård 73 fraller. Bot game. Va? Man kan hålla in tab nu också, det är det. Ah. Jävlar, han har 31 assister. Look for a generator. Something to get it going. Som rör på sig så jävla mycket med deras hjärnan. Jag kan ju avslöja att Shankar med hagelgevär är gud på det här spelläget. Han är det. Alltså Shankar med hagelgevär är fantastisk. Vad säger som att vi... Eller i och för sig, det beror lite på dig också, men... Jag kommer börja spela Outbreak efter det här, sen får vi se om du behöver käka eller inte. Eller Outbreak, jag kommer börja köra den svårare svårighetsgraden. Ja, men kan jag hänga på det också sen då? Ja, men alltså om du inte behöver äta så, men jag, som sagt, jag kommer att spela tills jag tröttnar. Men ja, problemet... Ja, alltså jag ska äta efter det här, ja. Det vet jag. Yes. Problemet är dock att det här spelläget håller kanske bara en timme i taget eller något sånt. Ja, okej. Okay. Sen så börjar det kännas lite informigt om jag ska vara helt ärlig. Clear the area. Men jag kommer ju antagligen återvända senare och försöka börja skaffa lite rank också. Det är nya placement matches och allt. Ja, pona lite noobs. Mina placement matches brukar oftast hamna mot DSL-spelare eller någonting sånt. Det känns så i alla fall. Vad sa du för något? Jag sa att mina placement matches brukar vara mot DSL-proffs. Ja, den är ju... Inte på fullaste allvar givetvis, men det känns så. Fan vad de gillade att klättra då. Alltså gud, jag måste... To shreds, you say. En sak som inte fanns på TTS, det var att de faktiskt nu visar hur lång tid man faktiskt svarar. Det uppskattas. Jag skulle gissa att man på den svårare svårighetsgraden måste försvara objektivet under längre tid. Det känns ju bara fair. Bingo ammo! Reload! Och de är big guy här. Där. Jävligt dålig timing. Jag har... Oh god, no. Reloading. Tack. Generators back up. Ammo refill. Magasin.
Smoke är för övrigt väldigt bra på den här kartan också. Han är nog en av top tier DPS alltså. Jävlar, du hade fan många bakom dig. Men... aj. Med tanke på att du har ett gevär så skulle jag föredra att du hand siktar in sig på fläcken. Yes. Train done. Eliminate the stragglers before proceeding. Aj, där fick jag flyga. Drama kids here. Aj. Han är arg på mig. Fick honom. Åh jävlar, mid charge. Jag är en bättre ryss än vad du är. Haha. Hallå där, kött och blåbär. Oh god, it's Hodor. Åh nej. There it is, the epicenter of this whole nightmare. All right, sista delen på den här kartan nu. Bryter in, skjut allt. The roaches are closing the noose on your location. So we've got one shot at this and one shot only. Plant three explosive charges at the designated anchor point so Jaeger can exfil the package. Barrikadera allt. Skjut allt, barrikadera allt. Så enkelt är det. Spräng kommer. Spräng kommer. Jag tror jag ska fixa min hälsa och min ammunition också. Så att jag har vettiga nivåer. Här kommer de. Yes. Vi behöver bara täcka en av dem. Explosives under attack. Hostiles incoming. Defend the explosives. Rooter. Vart var rudan? Kör av mig. All right. Hallå. Okej. Stuck Hodor. Rode. Han är nere. Barrikaderar. Swapping mags. First charge is gone. Vi har förlorat en sprängladdning. Den där uppe. Wish I can collab. Oh fan. Vi är den flanka Charlie. Sorry, Bravo. Lost the second charge. Fall back to the last charge. Sluta ammunition. 20 sekunder.
Broder bekämpad. Apex! Apex on the stairs. Jag är nere. Jag kommer ta dig. Jag tar Ash. Jag täcker er så gott jag kan. Åh du, jag hade 2 HP. Och jag får tugga ammo, eller HP. Apex! Det är inte Apexen. Vänta. Apex bekämpad. I'm on my way, and the cavalry is close behind. Och så där. Seger. Extraction complete. Returning to base. Fin fågeljäger har. Good work. Now let's get you out of there before the rogues overrun your position. Hur många zombies mördar? 155. Inte dåligt. Rätt snyggt alltså. Jag fick bara 90 XP och what the fuck? Eller 900 menar jag. 90 underriva. Du, jag ska checka nu. Jag kommer tillbaks. All right. Du har hoppat ut ur partiet. Yes. Jag har uppfattat. Då så, då tycker jag att vi prövar Pandemic. Men då ska jag faktiskt se till att my boy Smoke faktiskt är klar för det. Det verkar dock inte som jag hade några. Det var lite lustigt. Jag var övertygad om att jag faktiskt hade det jag behövde för Smoke. Vi kan i och för sig köra det headgeared för honom, men vi behöver fixa hans loadout också för den delen. Loadout. Så fixar vi hans SMG. Jag har för mig att vi kan sätta en suppressor på den. Det kan du också. Bra. Så sätt skin till den. Vad skulle vara ett passande skin då? Något svartaktigt. Vi kör Zebra skin för den. Och för hagelgeväret. Det är lite knepigare. Vi kan i och för sig köra ett Modern USA. Vi kan köra Winter Camo fungerar inte. Rusted Trigger känns inte heller speciellt bra. Woody skulle i och för sig se skitsnyggt ut. Och jag har i och för sig Rainbow Six credits för det. Shark Shot skulle också vara väldigt snyggt faktiskt. Jag tror faktiskt jag köper Shark Shot med några av mina Rainbow Six credits. Så har vi Reflex Sight till det. Jättebra. Och så har vi till SMG 11 har vi. Då så. Då kör vi Rainbow Six Siege. Och så Pandemic. Och så kör vi som my boy Smoke. Error during matchmaking. Vi prövar helt enkelt igen. Så får det bli tredje gången gilt. Så kör vi bara de här tre matcherna helt enkelt. Aha, error during matchmaking. Det kan vara så att vi prövar helt enkelt med normal och ser om det fungerar bättre helt enkelt. Så får vi se om det är bara pandemic. Nej, det var inte pandemics matchmaking som det var fel på. Då tycker jag att vi kör lite. Vi hoppar in och kör en casual och ser om det fungerar. Annars så får vi helt enkelt fortsätta köra senare. Då är det inget mer med den saken. Faktum är att vi kan faktiskt ge Smoke. Vi kan inte ge Smoke lite finare saker nu, men. Så då har vi en casual. Vi kan ju se hur Finka och. Ja, vi kommer vara tvungna att köra mot Finka och Lion just nu. Vilket kommer vara sådär lagom roligt om jag ska vara
sådan om det. Inte Ella, men jag tycker vi kör som Lee Sin. Där har vi tillräckligt. Någon kör som så chanka. Och någon verkar inte ha fattat att Ella har blivit nerfad. Så vi kör helt enkelt en casual, så får vi se om det hjälper. Så, då ska vi säkra bomberna och det innebär att vi slänger ner en fälla här. Får se, vart ska vi sätta? Ja, vi kan sätta upp några. Fan också. Bra, han har sprängt upp emellan där, vilket är trevligt. Jag tror att vi kan ha både Lion och Finka emot oss, vilket i sådana fall kommer vara smått och trevligt. Vi har Needle nere där. Vi får hålla ett patrol pattern där vi försvarar alla punkterna. Vi har lyckats gömma en bomb i alla fall. Det verkar som dock lyckades spawnkilla. De kan inte vara speciellt glada över det. Dock lyckades plocka en till dessutom. Jag tror att de är rätt salty nu om jag... Om, det är i alla fall vad jag skulle vara om jag var dem. Vi spränger upp lite hål i golvet. Så vi kan ta oss härifrån om det skulle vara så. Är de nedanför oss? Det låter fan. På den jävla. Oh, det där var friendly fire dessutom. Och Smoke svarar med lite friendly smoke. Var är de jävlarna? Jag tror att jag hoppar upp igen. Blitz is on top floor. Okej. Outside the window. Okay. Fan vad jag föll ner där. Jag tror de fick blitz. Nice. Sista måste vara AFK. Han var AFK. Nu ska vi se om de vill ha Lion eller Finke. Länge leve Lion. Vi får se om vi blir teamkillade för det här också. Risken finns att vi blir rejält teamkillade nu bara för att vi valde den här, men i så fall tycker jag att dra från den här matchen. Således hoppar vi in och tar en titt. Vi kollar båthuset. Båthuset är klart. Fienden befinner sig på övervåningen. Hallå, jag håller på att köra en casual så länge.
Jag hoppar ur den så fort den här rundan är klar i såna fall då. Så prövar vi igen. 10 seconds yes. to go. Vi får se om jag blir teamkillad. I såna fall kommer jag inom 10 sekunder. Varför skulle du bli teamkillad? Jag kör Lion. Alltså det har aldrig hänt med att folk blir så toxic. Att de såhär blir fucking mördande. Att de, alltså det... okej. Okay. Det är någonting konstigt här därför att de... men jag hoppar ut. För jag tänker att köra i en match där folk spawn pickar som bara fan. Mindre roligt. Jag bjuder in dig igen då. Yes. Det är ändå bara en casual så. Eller i och för sig, vänta, jag vill fixa en sak först bara. Alltså jag har 3200 R6 credits. Är det värt ens att köpa packs? För det är alltså... Jag vet inte, det är inte ens... Jag tänker inte uttala mig om den saken. Du får själv bestämma om du tycker att packs är värt det eller inte. Men jag tänker inte... Jag tänker inte... en krona! Nej, men inte bara det, utan jag tänker inte uttala mig huruvida... Jag köper sådant som jag tycker är snyggt, liksom. Mm, och inte en random chans att få det du tycker är snyggt. Nej, men precis. Utan jag vill liksom vara mycket noga med att jag får saker som jag tycker är nice. I feel you. Jag ska bara fixa en sak till, så... Jag håller på att spendera upp mina 300 Rainbow Six credits genom att ge Smoke lite trevliga saker. Pimpa honom lite. Precis. Jävla detaljerade, vet du, vapen... såhär porträtten, inte porträtten, utan såhär vapenmodellerna i såhär... preview-grejerna blivit. De blivit jätte... Jag tycker om det faktiskt. Ja. Ja, nu råkade jag köpa för Renown istället, men det spelar inte så stor roll. All right. Då kollar vi. Då kör vi Pandemic då. Yes. Jag hade i och för sig problem med matchmakingen här, men vi får se om det gäller när man är två också. Matchmaking error. A squad member has encountered a problem doing matchmaking. Vi prövar normal då. Om matchmakingen inte funkar, då tänker jag bara pröva senare helt enkelt. Yes. Nej, det fungerar inte. Servern är för full. Kanske. Ja, just det, Mute har ju fått ett elite bundle nu för tiden också. Har inte han haft det jättelänge? Nej, eller det var kanske Thatcher som har fått det. Jag kommer inte ihåg vilken av dem. Har Thatcher fått ett? Thatcher borde ha ett. Jag ska kolla. För jag har för mig att Thatcher skulle få ett i alla fall. Ja, ah, ja. Vi prövar en gång till på Pandemic så får vi se om det om servern vill samarbeta. Men annars så hoppar vi helt enkelt ur. Det verkar hända precis vid 10 sekunders japp. 10 sekunder in så säger den bara nej. Nu vill den inte mer. Jag kommer hoppa ur och så får vi helt enkelt pröva mer sen. Yes. Yes, ha det bra. Ha det bra.